får du presentera. Jo, vi fick ett bra inspel här av Christian tidigare idag. Christian från Alingsås som sa att vad står högst på hans önskelista? Jo, han sa att ordna en säker inloggning. Och det här är ett arbete då som har pågått i Skolfederation på grund av att det inte var Christian som har sagt så utan andra som har sagt att vi behöver nog titta lite på inloggningssidan i Skolfederation också. Det har sagts många kloka saker här under dagen, bland annat att det är väldigt jobbigt att alla skolhuvudmän ska hitta på sina egna lösningar och vi hamnar i olika lösningar och sånt. Och ska vi alltid uppfinna hjulet ånyo. Och det är väl lite det som då är tanken med Skolfederation, att vara samarbetsnätverk. Och just den här frågan om en bästa praxis för en svensk elevlegitimation, som det heter då lite stort. Det har varit ett sånt område som har efterfrågats. Så därför har vi tänkt lite på det här under året och kommit igång lite med ett arbete. Kort bakgrund bara så vi förstår vad vi pratar om. Var inte Skolfederation något med inloggning att göra? Jo, så är det ju. Men det är olika steg i den här inloggningen. Ett första steg är att man identifierar sig. Idag är det typiskt lösenord som används här. Men vi vet att Datainspektionen sagt att det är två faktorer som gäller för känsliga personuppgifter. Och i stort sett allt elever håller på med blir ju känsliga uppgifter förr eller senare. Så första steget är att man loggar in, gärna då med tvåfaktorslösning. Och den här inloggningen det gör man inte till e-tjänsten utan gör man till sin lokala skolplattform. Sen är det skolhuvudmannens sak att se till att skicka med attribut till e-tjänsten. Packa om det här i ett intyg. Och som Palle var inne på tidigare idag så ska man naturligtvis inte skicka med saker som inte behövs i inloggning, typ personer och annat. Utan det ska vara så lite som möjligt. Men det är skolhuvudmannens sak att hålla rätt på de här användaruppgifterna och se till att skicka iväg ett intyg. Det är då också skolhuvudmannens sak att se till att deras användare loggar in på ett säkert och bra sätt. Och lite det där resan börjar. Och då har ju Datainspektionen sagt tvåfaktorsinloggning. Och tvåfaktor, just att det ska vara en teknisk lösning. Man ska ha två saker för att logga in. Det har varit väldigt mycket fokus på det. Men tittar man på vad som är viktigt så är det ju att ja, det var ju tekniskt komplicerat att hitta en andra faktor. Men ska vi bygga en bra e-legitimation så är faktiskt det första steget det här där man delar ut den här andra faktorn till eleven i det här fallet. Det är kanske den svagaste länken. Hur får eleven det här tvåfaktorn på ett säkert sätt? Att ha en mojäng, det är ju inga problem. Det är nästa steg då, att autentisera sig. Och det pratar vi om, att det gör man mot den här skolans lärplattform typiskt då. Så att för att få en bra kedja och för att då verkligen få en effekt, att vi får en säker inloggning, så måste de här två stegen funka båda två. Och för att återigen då inte uppfinna hjulet och nya, så kan man fråga sig, hur ska man göra här då? Hur gör man en säker utgivningsprocess? Ja, då finns det faktiskt en förebild här och det är svensk e-legitimation som finns. Och den kommer Eva tillbaks lite till. Det som har diskuterats när vi pratar om det här i Skolfederation, det är ju att ja, men nu är det skolans speciella krav som det här ska fungera för. Och skolan har massor med krav. Elever är under 13 år och speciella regler för det. Det är också som så att det här måste vara enkelt. Är det något? Det måste vara enkelt i lektionstillfället. Att det får inte ta för mycket tid för eleverna. För läraren har vi sagt här. Så att är det som så att man bara kan ta en kvalitetsstämpel som svensk e-legitimation, eller behöver man på något sätt se att skolan har sina specifika krav i det här? Och tar man det som utgångspunkt och säger att låt oss jobba lite praktiskt och se hur kan man få ihop de här två sakerna på något sätt? Kan man tänka sig att vi pratar med e-legitimationsnämnden och frågar er förträffliga LOA 2, skulle det kunna vara användbar för skolan? Och sen, väldigt viktigt, låt oss bli praktiska. Och då behövs det någon som kan kliva fram och säga att vi prövar, vi ser, vi lär av erfarenheterna. Och där kommer då Fredrik sen att fylla på lite med vad är det för erfarenhet, hur skulle en skolhuvudman kunna göra det här. Så, jag skickar vidare till Eva. Har du något bildspelare? Jag tror det kommer per automatik. Men svensk e-legitimation som en förebild, går den att använda för
det här sammanhanget? Ja, jag tror ju det. Eva Sartorius, jag jobbar på e-legitimationsnämnden som är en statlig myndighet. Och vi kommer under nästa år att flyttas över till den nya digitaliseringsmyndigheten som regeringen har aviserat om i budgetpropositionen. Men än så länge heter vi e-legitimationsnämnden. Vårt nuvarande uppdrag från regeringen är att vi stödjer och samordnar offentlig sektor i era behov av e-legitimering och e-underskrift. Men det hindrar inte oss från att också ta ett ansvar för hela samhället. Men vi har aktiva åtgärder när det gäller offentlig sektor. Så vi då erbjuder valfrihetssystem. Det är en upphandlingsform. Ungefär som man har ett vårdval så är tanken här också att man ska ha ett e-legitimationsval givet tillräcklig tillitsnivå, alltså LOA. Vi granskar och godkänner e-legitimationer. Det är en väldigt viktig del i det här. Och då ansöker man till oss om att bli granskad. Det är kostnadsfritt för till exempel privata e-legitimationsutfärdare. Och vi granskar e-underskriftstjänster. Vi förordar att man separerar underskriftstjänsten från e-legitimationerna och har sin e-underskriftstjänst kanske inom kommunen i en lagom stor enhet för en underskriftstjänst eller grupp av kommuner om ni kan ordna på något sånt sätt. Eller då hos skolhuvudmannen om den är privat. Vi granskar sådana e-underskriftstjänster. Vi jobbar mycket med standarder. Vi bygger på våra svenska regelverk på internationella standarder. Och det gäller dels det här med tillitsnivåer. Det gäller också trafiken när man använder en e-legitimation. Trafiken mellan förlitande part och e-legitimationsutfärdare standardiserar vi också. Och det gäller också det här med fristående underskriftstjänsten. Sen har vi ett internationellt arbete som är under uppstart i Sverige och andra EU och EES-länder som kallas för EIDAS. Och det är en EU-förordning, det är alltså en lagstiftning som vi alla ska följa. Jag återkommer lite till den. Men om man då är en skolhuvudman, låt oss säga att man är en kommunal skolhuvudman, så kan man ju fråga sig hur ska våra elever få e-legitimationer att logga in med? Och antingen kan man ju då ha en öppen modell att man välkomnar de e-legitimationer eleverna kanske har med sig. Man kan ha bott i en annan kommun tidigare till exempel, eller man kan ha med sig ett bank-ID om man är tillräckligt gammal för att få det. Eller så behöver ju då för av många skäl kommunen se till att eleverna får tillgång till e-ID. Och det tror jag då är en egen upphandling. Och då bestämmer man sig som kommun eller skolhuvudman, beroende på vilken nivå ni kör här, för om ni vill bli e-ID-utfärdare själva. Ni har användarorganisationen och sen ger ni då ut e-legitimationer. Nu vet jag inte om Huddinge kommuns e-ID ska användas på det sättet, men Huddinge kommun är då exempel på en kommunutfärdad e-legitimation. Man kan också vända på steken och säga okej, vi har användarorganisationen, vi har eleverna och vi har ordning på dem. Men vi låter en privat e-legitimationsutfärdare vara den som intar rollen som e-legitimationsutfärdare. Så har Skatteverket gjort med Skatteverkets ID-kort till privatpersoner. Där är nu AB Svenska Pass e-legitimationsutfärdare. Och sen när man använder e-legitimationen så behövs det avtal mellan e-legitimationsutfärdaren och förlitande part. Och i det här fallet med eleverna, då är det ju skolans portal där eleven ska studsa så att säga för att sen gå vidare till det man egentligen behöver så att säga. Men där man loggar in, det är förlitande part. Och den e-legitimationen har man ju fått från e-ID-utfärdare då. Och då är trafiken däremellan kallas för begäran om identitetsintyg och så går identitetsintyg tillbaka. Och det där behöver man ha något slags avtal för. Och antingen skaffar man det genom upphandling eller så kan det möjligen i framtiden också finnas andra alternativ. Det får vi se. Och då tänkte jag bara säga att vi har nu förenklat det här lite grann. Det här har varit ganska rörigt under de år som har gått. Men att vi har sett nu att det är två tydliga aktörer plus eleven. Alltså att det är e-id-utfärdare, förlitande part och eleven som ska logga in.
Och det här är en översiktsbild då. Och till vänster i bilden så ser ni de e-legitimationsutfärdare som vi känner till idag och som vi får prata om. Så det kan finnas ytterligare privata som vi inte får prata om. Och det kan också finnas ytterligare förslag på gång om statliga e-legitimationer. Det får vi se hur det går med. Vi har dessutom utländska e-legitimationer att ta hänsyn till. Och så bara lite förklaring där med användarvillkor, förlitande avtal och längst ner är det en burk. Det är att vi tänker oss ett nationellt metadataregister som kan bli en master för andra metadataregister. Så att vi får en infrastruktur i Sverige med uppdaterade uppgifter om de här orangea parterna och deras underleverantörer. I metadataregistret är det alltså inte eleverna som ligger utan parterna som sköter trafiken. Utländska e-legitimationer. 29 september nästa år så behöver ni som kräver minst BankID Telia-inloggning i någon tjänst anpassa er efter EU-förordningen EIDAS och ta emot utländska e-legitimationer på minst motsvarande nivå. Och då vet vi redan att tyska e-legitimationer finns. Så därför kommer det att vara ett obligatorium 29 september och det börjar med två tyska statliga e-ID:n. Och då går den trafiken via landsnoder. Och min myndighet sätter upp den svenska landsnoden som ni bara kopplar upp era tjänster till. Nu är ni är då förlitande parter och svenska landsnoden blir en IDP kan man säga i den trafiken. Tillitsnivåer då, bara några ord om det. 2, 3 och 4, här pratar vi om 2. Vi tänker nu ställa krav på stark autentisering eller tvåfaktorsautentisering på tillitsnivå 2. För att det ska vara någon mening med att gå igenom en granskning och så ska man veta att man uppfyller datainspektionens krav på stark autentisering för att skydda personuppgifter. Och sen väsentlig, just det, längst till vänster där så ser ni EIDAS-begreppen. Så låg är ungefär som 2, väsentlig är precis som svenska 3:an och hög är nästan som svenska 4:an. När det kommer in ett utländskt identitetsintyg kommer det till en början att följa precis det som EU har bestämt. Och då kommer det att komma, det man vet kommer då, är förnamn och efternamn, födelsedatum och e-legitimationslandets personidentitetsbegrepp. Och det ska vara så beständigt som möjligt. Sen bygger vi förhoppningsvis i Sverige ett centralt så kallat kopplingsregister. Det är inte samma som metadataregistret, utan det här är kopplingen mellan utländska personidentitetsbegreppet och om man har något samordningsnummer eller personnummer i Sverige. Och när det finns och man får träff så kommer det även det svenska begreppet att komma med i identitetsintyget. Så ni som anpassar, tänk på det här med att det kan tillkomma ytterligare personidentitetsbegrepp. Och man måste inte alls exponera det som vi har varit inne på tidigare. Naturligtvis inte. Vi sätter då upp sådana här förlitande avtal. Man måste vara LOU-upphandlande myndighet på ena sidan. Och så är man då privat e-legitimationsutfärdare på andra sidan. Eller offentlig. Det är det fina med valfrihetssystem. Att även offentliga kan få då 17 öre per transaktion på tillitsnivå 3. Om man vill. Och om man istället vill ha kostnadsfria avtal så tror jag att jag kan lova att vi kan ta fram det också. Sen behöver vi dessutom valfrihetssystem på tillitsnivå 2 och 4. Och vi tar fram det efter behov. Och då säger jag, kom in formellt till oss med ett ärende på det. Skriv till oss, mejlledes kanske, eller pappersvägen om ni hellre vill det. Så tar vi fram det. Och där är webbadressen. Vi kör information om EIDAS både imorgon och på torsdag. Och vi webbsänder torsdagen i realtid 12-16 från vår webbplats. Och så missar inte e-legitimationsdagen 1 februari. Ja, så e-legitimationsnämnden har tänkt väldigt mycket på detta med e-legitimation. Och om jag då får skicka frågan vidare till Fredrik Wellner, Södertälje kommun. Ja, hur hallå. Har ni tänkt? Ja, vi har ju tittat på den här frågan tillsammans med våran IDP-leverantör kan vi kalla dem. Vi satt och funderade, vi fick frågan från Staffan Gies. Vi noterade att det fanns ju två frågor. Dels den tekniska frågan och sen var det allt det här hur man ska samverka med andra skolor och sånt där. För tanken är ju att det ska vara en svensk skollegitimation. Så att du ska kunna använda den på olika skolor. Och är det så att du
börjar i skolan i Nykvarn och sen flyttar till Södertälje, ska du kunna använda din Nykvarn-legitimation för att skaffa en Södertälje-legitimation. Det vi har tänkt att göra är att under våren göra en proof of concept och testa hur det här fungerar i en skolmiljö. Det finns ju en del saker som kommer påverka. Det blir en del administration. Alla skolor tillåter inte att man har en telefon på lektionerna. Alla föräldrar tillåter inte att man använder barnens telefon. Det här med att förse barnen med en sak, ja, det kan vara enkelt. Men ni som arbetar med skola, hur ofta klipper ni upp lås på skåpen för att de tar bort nyckeln? Nu får de ytterligare en sak som de måste hålla reda på. Det här för att de ska komma åt sina digitala resurser. Så vi tänkte göra så att vi ska göra en liten torrsimning. Vi struntar den här jobbiga tekniken i bakgrunden. Vi kan förse barnen med dosor, vi kan förse dem med appar. Och så testar vi det här ett tag och ser hur det funkar i en skolmiljö. Sen så finns väl i framtiden, om man tittar, nu börjar det dyka upp aktörer som kan erbjuda svensk e-legitimation som en tjänst. Och det är ganska smakfullt för en kommun, för att ifall man som vi är väldigt outsourcade, för att det är väldigt mycket som krävs för att man ska uppfylla de här kraven. Det är inte bara tekniskt utan även organisationellt. Så vi kanske kommer att använda en tjänst, men vi tittar också på en liten idé om att vi skulle kunna göra någon sorts kokbok för hur du kan skapa en e-legitimation med LOA 2 med ganska små medel. Som då skulle kunna uppfylla ramverket så att vi skulle kunna testa, kanske få den godkänd och sen så publicera hur vi har gjort så att andra kan göra samma sak. Mm. Okej, okay, så att det här valet mellan att vara egen e-legitimationsutfärdare, fixa administrativa processer runt det här och att upphandla det hela, det har inte riktigt valt väg där, eller det ser kortsiktigt så verkar som att ni måste vara egen utgivare av e-legitimationer av den här mojängen vi pratar om. Ja, för den här proof of concepten behöver ju inte vara en svensk e-legitimation, utan vi är mer intresserade av att testa processerna i skolan, i klassrummet, i den lilla miljön. Så att då behöver vi liksom inte, då kan vi lämna det därhen. Spontant, vad tror du att skolans speciella krav är om man jämför med en vanlig e-legitimation, om det finns en sån? Smidiga reservlösningar skulle jag säga. Hur gör man det här? Jag menar, man tittar på att en andra faktor skulle kunna vara läraren. Att en lärare kan man under en lektion vara en andra faktor för en elev. Mm. För att den eleven har glömt sin dosa hemma, telefonen har ingen batteri, whatever. Utan då kanske läraren kan vara en andra faktor. För att läraren kan faktiskt säga att det här är Kalle som försöker logga in. Mm. Skolan har väl en helt unik förutsättning där. Normalt sett när man utfärdar e-legitimationer så har man ju då en ganska krånglig process. Man måste visa körkort och annat för att, eller någon ID-handling för att kunna få ut det här. Men här så ska ju läraren egentligen veta vem eleven är, eller eleven bör vara känd i skolan. Ja, absolut. Så att egentligen så har man en väldigt god förutsättning, det du sa där. Mm. För en reservrutin då. Ja, Eva, vad tror du om det här? Ja, jag tror att det viktiga är att tänka på öppen lösning och kanske också tänka på att centralisera tillräckligt mycket så att säga inom kommunen till exempel eller inom koncernen så att man inte plottrar ut det här till att vara per e-tjänst eller per inloggningsställe. Ja, eller per skola. Eller per skola. Ja, så att jag vill tacka er båda att ni ställer upp och att ni vill hjälpa till att driva här vidare. Och har vi tur så blir ni en god förebild som vi kan visa upp nästa år och säga att det här är någonting som ni alla kan kopiera. Så att, tack er. Tack. Det här var en liten sång.